Hej och välkomna till den här föreläsningen som kommer att handla om urbanisering. Ja, vad betyder då urbanisering? Jo, urbanisering betyder en ökning av människor som lever i urbana miljöer, det vill säga städer. Och de kommer ofta från rurala miljöer, det vill säga landsbygden. Varför inträffar urbanisering? Varför är det så att fler människor söker sig till städerna? Jo, det här är direkt länkat till industrialiseringen. Det vill säga det att företag och så vidare tjänar helt enkelt på att bygga i städerna, därför att där finns det mest infrastruktur, alltså sjukhus, polisstationer, vägar och så vidare. Och jag menar, då tjänar man helt enkelt på att lägga sig i den miljön, och då är det enklare att folk flyttar dit än att fabrikerna ska flytta ut till folket. Och därför så drar det här folk som söker arbete då, de försöker ju ta sig till städerna, för det är där alla fabriker och så där ligger. Och västvärlden urbaniserades under 1800-1900-talet. Idag så bor faktiskt här i väst då, alltså Europa och USA, mer än 75% i städerna. Och det finns väldigt många stora städer här, som exempelvis då New York, Los Angeles, London, Paris. Och tittar vi även på liksom länder som Sverige så bor flest människor i städerna här. Det är väldigt få idag som bor på landsbygden. Men om vi bara skulle gå tillbaka 100 eller 200 år så bodde liksom 80-90% ute på landsbygden. Det bodde väldigt lite människor i städerna. Och hur ser då världens urbanisering ut idag? Jo, eftersom här i väst så har redan jättemånga människor flyttat till städerna, så det finns inte så många sådana människor kvar ute på landsbygden. Och det här gör att urbaniseringen idag är snabbast i u-länderna, alltså utvecklingsländer. Och särskilt stark är den faktiskt i Asien, i länder som Indien och Kina. Där flyttar jättemånga människor från landsbygden in till städerna. Och vi pratar miljarder människor som håller på att flytta. Och det här gör att städerna i Asien, i länder som Kina och Indien, växer jättesnabbt. Alltså det kommer liksom miljoner människor till städerna varenda dag. I jakten då på arbete. Men det inträffar som sagt runt hela världen. Även här i Europa och i USA fortsätter urbaniseringen, dock har den liksom saktat ner väldigt mycket. Men i länder som Afrika och Sydamerika, där är den också i full gång. Där flyttar också väldigt många människor in till städerna. Och det här gör att det håller på att skapas nya megastäder. Världens största stad är Tokyo, med 35 miljoner människor. Men många megastäder kommer till just nu i länder som Kina, Indien, men även i Sydamerika. Och vi har Mexico City som är ett utmärkt exempel, latinamerikansk stad, som har 19 miljoner människor. Och idag så bor mer än 50% av världens befolkning i städerna. Dock så är det fortfarande betydligt mycket mer här i västvärlden än i u-länderna. Men u-länderna är på väg. Och det här leder både till en större konsumtion och större utsläpp än någonsin tidigare. Därför att när människor bor på landsbygden, ja då släpper de ju inte ut så mycket skit och konsumerar de inte så mycket. Då har de ju inte tv-apparater liksom och sådär som man har inne i städerna. De drar inte lika mycket elektricitet. Nackdelen med att ha en stor urbanisering är att det blir också en väldigt stor miljöförstöring. Därför att fler människor i städerna innebär alltså mer utsläpp. Och som jag nämnde tidigare så var ju Kina ett av de här länderna där urbaniseringen går allra snabbast. Därför är också Kina särskilt drabbat av just föroreningar. Alltså de har otroliga föroreningar i städer som Shanghai. Därför att det blir så mycket liksom som ligger kvar. Det här kallas för smog. Och det här är ett jättestort problem i Kina. Det är därför som många kineser alltså går runt med munskydd liksom. För att de inte vill andas in den här giftiga luften. Men det finns andra problem att människor bor i städerna förutom de mer miljöförstöring. Det är också det här att tillgången på rent vatten börjar försämras. Därför att i städerna så har man oftast väldigt dålig sanitet. Det vill säga att man har svårt att få tag på rent vatten.
Kanske inte här i liksom Europa och USA, men i just alltså i Asien, i Sydamerika och Afrika, där börjar det här bli ett riktigt stort problem. Och vad kommer då hända i framtiden om urbaniseringen fortsätter? Jo, fler kommer ju som sagt att bo i städerna, det vet man redan. Därför att det är väldigt svårt att stoppa den här utvecklingen. Därför att människor vill ju ha arbete och människor liksom, ja, som sagt, de vill ju tjäna pengar, så de dras till städerna. Och särskilt så kommer den här utvecklingen då fortsätta i u-länderna, eftersom här i väst så bor redan de flesta i städer. Och om man också lägger till att världens befolkning ökar väldigt snabbt, så kommer det här leda till ännu fler sådana här megastäder. Men förmodligen så kommer vi också få ännu större miljöproblem. Och när alla i Kina och Indien börjar skaffa bilar, TV-apparater, datorer och så vidare, ja, då behöver vi ännu mer fabriker och då kommer det bli ännu större utsläpp. Så frågan är liksom, kommer vi kunna klara av det i framtiden? Det är en väldigt svår fråga att svara på. Jag hoppas det, men jag tror att det kommer bli väldigt, väldigt svårt. Så, jag hoppas ni lärde er någonting av den här föreläsningen i alla fall om urbanisering. Ha det bra så länge. Hej!